Hallå igen alla vapers, det var Joel här ännu en gång. Och som ni vet, om ni har sett min förra video så såg ni att jag fick ett paket med fem olika juicer från esigbutik.se att recensera. Och det är juicelinen från 63 Maui. Och den här gången så tänkte vi ta en titt på den andra juicen i den här linen, och den heter Kiola som ni kanske ser. Det är en 70 VG 30 PG juice med smak av blueberry, lemon och lime, står det. Det är alltså blåbär, citron och lime. Så vi tar väl och hugger in. Måste säga att jag, med tanke på priset, så är jag otroligt imponerad av den här juicen. Och 63 Maui fortsätter faktiskt att växa i mina ögon efter den här. Och ja, precis som namnet antyder så är det en blåbärssmak då med en hint av citron och lime. Och det stämmer faktiskt ganska bra överens med vad den här smakar. Och det första som slår mig är att den liknar väldigt mycket en annan juice som jag recenserade för ett tag sedan. Nämligen den här Key Lime Cookie av Ripe Vapes, tror jag de hette. Ja, det hette de. Och den här juicen är väldigt snarlik, fast den har en hint av blåbär också. Självklart är det svårt att bedöma eller sätta två olika juicer från två olika fabrikat mot varandra. Men anledningen till att jag nämner detta nu är för att om ni gillar den här Key Lime Cookies kommer ni även tycka om den här. Det är väldigt, väldigt frisk smak på den, vilket gör att den lämpar sig bra som ADV. Och ja, vad ska man säga? Det är tre stycken smaker kvar från 63 Maui som ska testas framöver. Och om dessa håller lika hög klass som de två jag testat hittills så återstår ju att se. Men skulle de göra det måste jag säga att det är ett företag att räkna med framöver. Särskilt då det är så väldigt konkurrenskraftiga priser. Och ja, skulle ni känna er sugna på att köpa denna så finns den som bekant på esigbutik.se. Och vad jag vet, rättar man om jag har fel, så är de den enda återförsäljaren av 63 Maui här i Sverige. Med tanke på friskheten och hur otroligt mycket denna smakar så skulle jag vilja ge den en 9 i betyg. Det kan tyckas högt, men jag tycker faktiskt den är värd det. Det är en juice som man inte tröttnar på i första taget till ett mycket bra pris. Och ja, det var allt för den här gången. Tack, hej och på återseende som man säger.